Den heter ju Miljö vi utvecklat och tillsammans så agerar vi på egen hand. Och på något sätt så känns det väl som att jag, det är den enda ledtråden eller som jag ger eller den enda. Så det är väl någon slags utforskning av kollektiv, det kollektiva och individuella. Och att man agerar på egen hand. Att det kan vara lite samma som figurerna då. Att det är lite oroande och okontrollerbart för utifrån en överhet. Men att det också är något hoppfullt att man agerar på egen hand. Att alla har någonting att tillföra. Men jag tänkte prata om den konstnärliga friheten. Hur är det att jobba på ett polishus när man ska vara konstnär och fri? I och med att det här verket liksom utgick från situationen och platsen så känner jag nog att jag fick göra liksom, det har jag aldrig gjort det här om jag inte hade hamnat där. Mm. Och hur insatta är de i processen? Kan du helt plötsligt, om du har lust, frångå din ursprungliga idé och göra någonting annat? Nej, jag hade ju någon slags dialog med min projektledare Marie Holmgren. Mm. Så det känns ju som att konstrådet är liksom ska ju godkänna och följa upp och så. Men jag har bara fått stöd liksom, eller bollande av idéer. Liksom. Så att jag känner inte att jag har liksom kompromissat. Jag har kanske inte gjort ett, jag har kanske gjort ett visuellare verk än vad jag brukar göra. Mm. Att det är. Och så på något sätt har man fått ta hänsyn i någon slags ton, eller det kanske inte jag hade behövt, men man gör ju det, att man tänker att det ska fungera, att det ska vara lugnande, eller liksom en ganska inte skrika någonting liksom, i den. Man anpassar sig efter vad rummet används till liksom. Och då vill jag gärna att det ska fungera som någon slags alternativ verklighet, installationen, där jag bestämmer reglerna som blir som naturlagar i rummet. Och då kan jag ju förstora olika faktorer och ge dem mer betydelse för att förtydliga en princip. Och jag tycker det fungerar ungefär så i science fiction-romaner. Att de jobbar på det sättet. Eller med personer med psykoser som jag stött på i mitt brödjobb. De har ju också någon alternativ världsbild som är förvrängd, att det är någonting som har ändrats. Men de snävar ju också in på väldigt att de detaljerna blir väldigt annorlunda än sanningen. Som en följd av att systemet har ändrats. Så de är väldigt specifika situationer eller bilder som de kommer fram till som kan vara väldigt talande. Och nästan fungerar som en konstupplevelse, tycker jag. Och jag gillar då att överdriva någon slags subjektiv tilltal. Att jag inte vill luras att det är en verklighet. Fast det är väl ingen som tror det. Men jag vill att det ska märkas att det är en iscensättning av någonting. Att det kommer ett sånt filter. Och det gör vi oftast med bilderna i liten skala, så att det känns mer personligt. Och så vill jag gärna att det ska kännas lite handgjort. Och även det här med motivvalet, att jag vill ofta ta upp specifika situationer som känns lite främmande. Så att man som exempel på större allmänna situationer. Om vi då fortsätta med själva huset som jag jobbar med, eller i, som jag fick tillgång till. Det är polishuset i Göteborg. Och det ligger precis i infarten till Göteborg. Om man kommer i bilvägen så ligger en stor koloss. Och det är mitt emot Ullevi. Och om man fortsätter så kommer man till Skandinavium och Liseberg. Så det är det första man möter. Och själva karaktären på komplexet är ju gjort så att man känner sig väldigt liten.
Och det finns väl en poäng, det är väl en poäng i det, att man har gjort det. Så att man ska förstå allvaret i situationen, eller det som för sig går, det de behandlar. Så när jag då började jobba, fick skissuppdraget, så kände jag att det var, kändes ganska intressant att motverka det lite. Att man fick, det finns liksom inte riktigt någon poäng att göra personen ännu mindre när man väl är inne i huset. Så jag ville att man, jag tyckte att det var viktigt att det blev en, att det blev en mänsklig värme i det. Också även det här som jag sa, att jag ville överdriva det handgjorda då, som är kontrast i det här. Om vi sen går in på platsen i huset, så ser ni det här längst ner på huset, så är det en glas, lite större fönster, och det är en ny byggnad då, att det är en yttre entré som man kommer in i. Så man kommer alltså inte in innanför de här slussarna där det är pansarglas och så är det slussar och det är bara personal som kommer in där. Och även jag som jobbade i utrymmet var tvungen att bli insläppt varje gång i receptionen om jag varit ute. De hade någon tydlig, önskemål om att man skulle få ett visuellt stopp när man tittar in mot matsalen. För att man inte skulle kunna se vilka personal som var där och så. Så att det, från det här hållet, det är ju några pelare som jag hade att jobba på då. Så att, det var ju lite svårt, man kan ju distrahera, men man kan ju inte, man ser ju ändå in liksom. Nu har de frostat hela glasväggarna, men det har de gjort nu precis. De här pelarna var ju väldigt visuellt dominant, att det var 12 olika pelare, så att jag plockade upp det och använde mig av element i min bildvärld då, som var vertikala, till exempel lyktstolpar och radiomaster och elledningar, också för att bilda rumsbildningar inom korridorerna, för att få det lite mer intressanta rum. Ja. Och sen så kom jag, när jag började jobba då, så kom jag, gjorde jag tre olika kategorier av motiv kan man säga. Att jag först gjorde jag detaljer som hänvisar till något större sammanhang, någon slags infrastruktur som poppar upp här och där. Och de definierar miljön till någon slags tätort eller stadsmiljö eller landsortsmiljö, men någon slags civilisation i alla fall, i olika grad. Sen gjorde jag olika miljöer. Jag valde miljöer som på något sätt är konstruerade för att användas. Att det blir som att någon har tänkt ut vad man ska göra där. Så de påpekar ju på något sätt vad man ska göra där, men de också att man kan ta dem i besittning liksom. De väntar liksom. Och sen valde jag också miljöer som liksom detaljerna, att de hör ihop med andra delar eller så. Sen gjorde jag olika figurer, och då är det både djur och människor som på något sätt agerar i de här miljöerna. Jag delade liksom upp det till platser och sådana som tog det i besittning. Så det är djuren och människorna. Att det blir som att man ser på människan som en art i den här världen då. Och så ser man, där sitter pojkarna framför höghuset. Men även sådana som höghuset där till exempel har jag försökt i format så relaterat till dörren. Att det är samma format fast lite så. Fick du göra några kompromisser med din egen estetik eller? Nej, inte så förändras. Mycket med min estetik. Jag känner mer som att jag skulle inte ha gjort det här verket om jag inte fick den platsen och utmaningen och i det sammanhanget.